Välkomna hit. Jag tänkte att vi ska köra en till lite traditionell hatha yoga. En lugn, mjuk yoga, ansträngningslös. I traditionell hatha yoga så forcerar vi inte kroppen utan vi känner våra gränser. Och den är helt enkelt lugn, avslappnad och ansträngningslös. Jag tänker att vi börjar sittande. Jag gör en liten kort meditation för att landa lite här och nu. Så sätt dig så att du sitter rak i ryggen. Slut ögonen. Lägg händerna på knäna. Och så känn att du slappnar av. Släpper taget om allt som har varit. Försök att släppa tankarna. Så kan du bara försöka fokusera på ditt andetag. Känn hur du andas in och hur du andas ut genom näsan. Så känner du efter i axlarna om de är slappnade av. Du kanske kan sjunka ner lite till. Och känner efter att armarna och händerna slappnar av. Känn magen slappna av. Och benen och fötterna. Och så huvudet, ansiktet. Lossa lite på käkarna. Väldigt lätt att vi spänner oss där utan att vi vet om det. Så bara känn en våg av avslappning gå igenom hela kroppen. Fokuserar på andetaget igen. Försöker stilla tankarna genom att följa andetaget in och ut. Nu känner att ett lugn lägger sig över dig. Övning, nadi shodana, växelvis andning. Fortsätta ögonen slutna. Så lyfter du upp höger hand. Täcker för höger näsborre med tummen. Andas in genom vänster näsborre. Ta ringfingret, täcker över vänster näsborre. Andas ut genom höger näsborre. Och så andas in genom höger näsborre. Så byter vi en, täck för med höger tumme. Andas ut genom vänster. Andas in genom vänster. Och så byt. Andas ut genom höger. Och in genom höger. Och så fortsätter du så i din egen takt. Och följer ditt eget andetag. Andetaget balanserar din andning. När vi andas genom höger näsborre så aktiverar vi vårt system. Och när vi andas genom vänster så sätter vi igång lugn och ro-systemet.
fortsätter en liten stund till. Och du kan lägga ner handen på knät igen och fortsätta andas som vanligt. Och vi kan öppna ögonen. Och vi ska ta oss upp till stående. Börja med några uppmjukande övningar. Blåsigt här idag. Ställer oss höftbrett. Tar händerna bakom ryggen. Vi börjar göra mjuka upp nacken. Så vi viker ner hakan mot bröstet. Vrider till vänster. Rullar sakta upp. När vi kommer upp så tänker jag att vi sträcker ut halsen. Att inte bara bak utan sträcker ut och upp halsen. Kom över på andra sidan. Och långsamt ner. Och när den kommer ner på mitten stannar du upp och så byter vi håll. Så långsamma cirkelrörelse. Och känns det bra så slut gärna ögonen. Så verkligen går in i din egen kropp. Och känner efter hur det känns i kroppen när du gör den här rörelsen. Och tänk på att det får inte göra ont i nacken, då får du minska rörelsen. Det kan hända att det knakar och knastrar lite grann. Det brukar inte vara någon fara. Det låter ganska mycket så nacken är så nära öronen. Men om det gör ont så minskar rörelsen eller avslutar rörelsen helt. Vi gör ett sista varv. Så när du kommer ner med hakan så stanna upp. Och så lyft huvudet långsamt upp. Så andas vi in, tar ut armen åt sidan. Andas ut, lägger händerna på axlarna. Och vi gör cirkelrörelser. Stora cirkelrörelser. Långsamma cirkelrörelser. Kan andas in när du går upp och fram. Andas ut när du går bak. Känn att axlarna verkligen rör sig, skulderbladen möts, går ihop bak och dras isär när det kommer fram. Och tänk på också när som helst den här videon kan trycka på paus och göra övningarna lite längre om du vill. Vi gör ett par varv till. Så stannar vi upp fram och så byter vi håll. Axlarna bakåt, uppåt, framåt och ner. Stora rörelser, långsamma, kontrollerade. Verkligen känn in rörelsen i kroppen. Ta
armarna åt sidorna. Ta ut armarna, andas in, andas ut och händerna ner. Vi går vidare och gör en form av knäböj. Så vi andas in, lyfter upp händerna framför oss. Andas ut, böjer på knäna. Så rak ryggen som möjligt, hälarna kvar. Och andas in och kom upp. Andas ut och kom ner. Andas in och kom upp. Och det spelar ingen roll hur långt du kommer. Du gör efter din egen förmåga och din egen kropp känner att den kan just nu. Tänk bara när du gör det här och tar knäna över tårna. Du inte fladdrar med knäna åt sidan eller så. Rakt ner och rakt upp. En sista gång. Och så tar vi ner händerna. Ska göra lite med fötterna. Så tar händerna bakom ryggen igen. Vi tar fram höger fot. Lyfter den precis över marken. Så börjar vi göra cirkelrörelser. Vi kan börja utåt. Så har du blicken ner en bit framför foten. Vi kan hålla balansen också. Jag gör ganska kort varje håll här, men som sagt, du kan alltid pausa och göra längre om du vill. Stannar vi upp och så byter vi håll, cirkla inåt. Och så flexar vi foten och sträcker. Kniper med tårna och spreta med tårna. Och så kan vi sätta ner foten. Tar vi den andra. Då börjar vi cirkla inåt. Där vi cirklar utåt. Och så flexar vi och sträcker foten. Så kan vi knipa med tårna och spreta med tårna. Och vi kommer ner med foten. Ska vi göra en till liten uppmjukande övning, en ryggvridning. Andas in, ta upp armarna sidorna, andas ut, vik armarna så att händerna kommer framför dig. Så vrider vi till höger, vrider ryggen när du inte kommer längre. Så sträcker du bara ut din högra arm bakåt, du vred till höger. Och så andas vi ut. Vrider framåt, kommer fram till mitten. Andas ut, vrider i andra hållet. Och sträck ut armen bak. Och andas ut och kom tillbaks. Och så fortsätter du i din egen takt. I en lugn rörelse. Känn att du får in ett flöde. Du följer ditt eget andetag. Så andas ut när du kommer fram. Och andas in när du går bak. Gör en gång till åt vardera hållet.
stanna upp när du kommer fram. Ta ut armarna åt sidorna och kom ner med dem. Så står vi här i Tadasana, höftbrett, avslappningspositionen. Slut ögonen. Känn att du slappnar av i axlarna och armarna. Känn att du står stadigt ner i marken. Men ändå att du är rak och lång. Då går vi vidare på en balansövning i Ekta Paddha Pranayamasana. Kom ihop lite med fötterna. Ska du ta upp höger fot. Kan du välja om du vill ha tån kvar i marken. Sätta den på vaden. Eller om du vill ha den hela vägen upp. Känn vad som känns bäst för dig just nu. Bestämmer var du vill ha foten. Hittar en fokuspunkt framför dig. Slappnar av. När du har balansen, andas in, tar upp armarna över huvudet. Sätter upp händerna, andas ut, för dem ner framför dig. Och slappna av i axlar och armar. Och här tar du bara långa djupa andetag. Känner in balansen. Och försöker slappna av. Andas in, tar upp armarna över huvudet. Andas ut, kom ner längs med sidorna. Och så tar vi ner benet sist. Då tar vi andra sidan. Kanske du vill ha foten på något annat sätt. Jag sätter den på vaden den här gången. Känn in att ha balansen. Hitta din fokuspunkt. Sträck upp. Andas in, ta upp armarna över huvudet. Andas ut. Dra ner framför dig och slappna av. Och tänk på andningen. Lugna andetag. Så andas vi in, sträcker upp armarna över huvudet. Andas ut, ta ner armarna. Och sist tar du ner foten. Och vi kommer tillbaka i Tadasana. Slappnar av en liten stund, sluter ögonen. Bara känner in hur det känns i kroppen just nu. Så går vi vidare till en framåtfällning. Ställer mig åt sidan som ni ser. Fötterna lite närmare varann igen. Paddhastasana ska vi göra. Så vi andas in, tar upp armarna åt sidorna. Upp över huvudet, sträcker upp. Så fäller vi fram från höften med rak rygg. Du kommer så långt du kommer. Du får böja benen lite grann. Och så bara hänger vi ner här. Och känner att du här i höfterna. Verkligen slappnar av, sjunker ner lite grann. Kommer du ner med händerna i mattan så vik gärna så att handryggen är mot mattan eller håll bakom anklarna. Bara slappna av, glöm inte att slappna av i nacken också. Och fokusera på ditt andetag. Ta hjälp av andetaget att slappna av. Och så andas vi in och kommer samma väg upp. Sträcker upp hela vägen. Andas ut. Kom ner med armarna. Vi kommer ut en liten kort stund i Tadasana. Vilopositionen. När vi har böjt framåt behöver vi också göra motrörelser, så vi ska också böja bakåt. Ardha Chakrasana. Kommer ihop lite grann med fötterna igen. Sätter händerna på höfterna. Armbågarna bakåt, slappna av i axlarna.
Så andas vi in, lyfter upp och böjer bakåt. Andas ut och kom upp igen. Det är en ganska liten rörelse. Du följer ditt eget andetag. Känner du andas in när du böjer bak. Andas ut när du kommer fram. Vi gör några gånger i egen takt. Vi kan göra en sista gång. När du kommer upp, tar ner händerna, kommer ut i Tadasana. I vilopositionen, sluter ögonen, känner att du står rak och ståtlig men avslappnad och tyngd ner i jorden. Ska vi göra en liten andningsövning? Så vi flätar fingrarna, de i brösthöjd ungefär, slappna av i armarna. Så andas in, vrider ut händerna, sträcker fram. Andas ut och kom tillbaka, så slappna av. Slut gärna ögonen här. Andas in, sträck fram. Andas ut och kom tillbaka. Mjuk rörelse. Inte forcerad. Tänk verkligen på att när du kommer tillbaks mot kroppen, du slappnar av i axlar och armar. Så lyfter vi armarna, det är ungefär höjden av pannan. Kommer tillbaks igen. Så andas in, lyft dem lite högre i pannhöjd. Andas ut och kom tillbaks. Och så lyfter vi upp över huvudet och ner framför ansiktet, ner tillbaks utgångsposition. Upp, upp, rakt över huvudet och ner. Och glöm inte att slappna av när du kommer ner. Och vi gör den sista gången. Och så kom ner med armarna och bara slappna av. Och känner att du vill göra övningen längre, så känn dig fri att trycka på paus och fortsätta en stund till. Kom ner på rygg. Vi lägger oss först bara i shavasana. Benen en bit från varandra. Fötterna faller isär. Armarna en bit från kroppen och vänd handflatorna uppåt. Så bara känn hur du sjunker ner mot mattan. Så kommer vi ihop med benen. Vi lägger armarna längs med kroppen med handflatorna neråt. Vi ska börja med att göra benlyft. Vi andas in,
lyfter upp höger ben. När du kommer upp här, lyft inte för långt så att det här vänstra ben på marken lyfter sig, utan det ska ligga kvar avslappnat på marken. Sandas det ut när du går ner. Sandas in, lyft upp det andra benet. Andas ut och kom ner. Spelar ingen roll hur långt du kommer. Bara känn att du är avslappnad. Speciellt benet som ligger på mattan. Att du gör efter din egen förmåga. Där du är just idag. Andas in. Och andas ut och kom ner. Vi fortsätter en stund i din egen takt. Och jag kan göra en gång till på vardera benet. Och när du har gjort det så kommer du tillbaka ut ur shavasana. Vilopositionen. Slappnar av en stund här emellan övningarna. Känner in övningen i kroppen. Och känner att du verkligen slappnar av i hela kroppen. Du kan kolla igenom lite att du slappnar av i axlarna. Armarna. Benen och fötterna, ansiktet, magen. Vidare, vi ska också göra ett benlås. Lägger ihop fötterna, benen. Armarna längs med kroppen och handflatorna neråt. Så andas vi in, lyfter upp höger ben. Andas ut, böj på benet, ta tag på knät. Andas vi in, lyfter upp huvudet över kroppen. Så stannar vi här i några andetag. Försök tänka på att slappna av i benen. Andas ut, lägg ner huvudet. Andas in, sträck upp benen. Andas ut, kom långsamt ner med benen. Står vi vänster ben. Andas in, ta upp benet. Andas ut, böj på benet och tag om knät. Andas in, lyft upp huvudet över kroppen. Och så stannar vi här några andetag. Försök ta lugna andetag. Glöm inte andas. Slappna av. Och andas ut, ta ner huvudet igen. Andas in, sträck upp benet. Andas ut, kom ner med benet. Och vi kommer ut igen i shavasana, en kort avslappning mellan övningarna. Och så gör vi så att vi rullar runt på magen. Vi kan börja i avslappningspositionen med händerna på varandra. Lägg pannan eller sidan av huvudet på. Benen en bit ifrån varandra. Låt fötterna vara åt sidan. Och så slappna av.
kommer vi ihop med fötterna. Vi sträcker armarna framför oss. Så lyfter vi upp vänster ben och höger arm. Sträck fram och sträck bak. Andas ut och kom ner. Andas in och lyft upp. Andas ut och kom ner. Det kan också vara en ganska liten rörelse. Tänk att benet bak, att någon står bakom dig, drar benet bakåt uppåt. Försök att ha det rakt upp så att du inte vrider ut utan rakt. Och samma med armen fram. Sträcker upp. Andas in när du går upp. Andas ut när du kommer ner. Du kan fortsätta några gånger till i din egen takt. Gör en gång till åt vardera sidan. Du kommer tillbaka i avslappningspositionen. Vad känner du? Sjunker ner, slappnar av i hela kroppen. Och sen kommer vi upp till sittande. Börja med att sätta oss på knän. Vi ska göra katten och kon. Så kan vi lägga armen, så vi lägger armbågen mot knät. Vika hela handen fram. Och så sätter du den andra handen framför din hand. Och så kommer du upp alla fyra. Då har du fått ett lagom avstånd mellan armar och ben. Och sen tar du höftbrett mellan benen och axelbrett mellan händerna. Och så andas vi in, svankar och lyfter blicken lite grann. Andas ut, skjut rygg. Viker ner huvudet, slappnar av. Andas in, svankar och lyft blicken lite om det går bra. Andas ut och skjut rygg. Så fortsätter du din egen takt ett par gånger, gör vi det här. Känn att vi mjukar upp ryggen. Ja, vi gör en gång till. Andas in, svanka. Andas ut, skjut rygg. Och kom tillbaks på mitten. Så bara sätter vi oss ner bakåt. Så kommer ner barnets position. Om du vill ha kvar armarna framåt. Om du tycker det känns bättre kan du lägga armarna bakåt också. Och så slappnar vi av. Så kan vi rulla sakta upp till sittande. Och så kommer man ner vidare igen på rygg till shavasana. För en liten avslappning. Man är ner på rygg. Vi ska göra en yoga nidra. Som du vill kan du ta en filt över dig. Vi lägger oss ner i shavasana. Benen en bit ifrån varandra.
fötterna faller isär. Armarna en bit från kroppen och vi vänder handflatorna uppåt. Vi kan lyfta upp huvudet lite grann, ta ner hakan mot bröstet och så lägger ner huvudet igen. Så nacken och ryggen ligger alldeles raka. Och känn hur du börjar slappna av i hela kroppen. Du hittar en skön ställning. Så kan du börja med att följa ditt andetag. Känna hur du andas in och ut genom näsan. Och känna att du slappnar av mer och mer för varje andetag du tar. Du sjunker ner mot mattan och spänningarna släpper. Kommer slappna av i en kroppsdel i taget utan att du rör på dig. Det spelar ingen roll hur det känns. Du kan känna en tyngd, pirrningar, energi eller något helt annat. Allting är helt okej. Kommer endast iaktta varje kroppsdel utan att värdera eller försöka förändra något. Och du flyttar din uppmärksamhet till din högra fot. Iaktta medvetet din fot, dina tår, fotsulan, hälen och fotryggen. Känn huden. Se djupare in i din fot, i lederna, senorna, musklerna. Iaktta den djupa avslappningen, hur du frigör spänningar. Går du vidare till din vänstra fot, iaktta foten, tårna, fotsulan, hälen och fotryggen. Känn huden. Se djupare in i din fot. Känn avslappningen. Men var fullt medveten om att du är klar vaken. Gå djupare in i avslappningen. Flytta uppmärksamheten till höger vad, knä och lår. Från huden inåt, in i benet. Du bara iakttar. Påminn dig om att du är helt lugn i ditt inre. Du är medveten, trots att kroppen sover. Så flyttar du uppmärksamheten till din vänstra vad, knä och lår. Från huden, inåt, in i benet. Känn avslappningen. Så flyttar du uppmärksamheten till ditt säte, dina höfter, underlivet. Gå djupt in i området och känn den djupa avslappningen. Låt uppmärksamheten flytta sig vidare till magen. Iaktta medvetet hur dina inre organ slappnar av, lite i taget. Känn den djupa avslappningen, lite i taget.
För uppmärksamheten vidare till bröstet. Känn hur hela bröstet slappnar av. Gå in i ditt bröst, i lungorna och in i ditt hjärta. Iaktta hur de smälter samman. Hur axlarna, halsen slappnar av. Och påminn dig själv om att ditt sinne är vaket, men kroppen sover. Flytta uppmärksamheten till din rygg, nedre delen av ryggen, övre delen av ryggen, nacken, mellan skulderbladen, djupt in i skulderbladen, ryggraden, ryggnerverna. Känn hur du kommer allt djupare in i avslappningen. Så flyttar du din uppmärksamhet till din högra hand, fingrarna, handleden, handflatan, handryggen. Känn huden. Se djupare in i handen. Känn avslappningen, men var fullt medveten om att du är vaken. Gå ännu djupare in i avslappningen. Låt uppmärksamheten flytta sig vidare upp till armbågen. Iaktta armbågen. Känn huden. Gå djupare in i armen, överarmen, axeln. Iaktta huden på axeln. Gå djupt in i axeln. Iaktta avslappningen. Lite i taget. Flytta uppmärksamheten till din vänstra hand. Fingrarna, handleden, handflatan och handryggen. Känn huden. Se djupare in i din hand. Känn avslappningen. Och känn hur du kommer allt djupare in i avslappningen. Flytta din uppmärksamhet till armbågen. Iaktta din vänstra armbåge. Känn huden. Gå djupare in i armbågen, i lederna, senorna, musklerna. Gå upp till överarmen och axeln. Iaktta huden på axeln. Gå djupare in i axeln. Iaktta avslappningen. Lite i taget. Och påminn dig själv om att ditt sinne är vaket, trots att kroppen sover. Flyttar du uppmärksamheten till ditt ansikte. Känn hur hela ansiktet slappnar av. Höger öga. Inne i ögat. Runt ögat. En riktigt djup avslappning. Men du är helt klarvaken. På samma sätt med ditt vänstra öga. Inne i ögat. Runt ögat. Känn avslappningen. Så flyttar du uppmärksamheten till näsan. Iaktta näsan.
utanpå, inuti. Och så munnen. Iaktta huden kring och på munnen. Musklerna, nerverna. Gå in i munnen. Djupare in i munnen. Så flyttade uppmärksamheten till huvudet. Iaktta din panna. Huden på pannan. På hjässan. På bakhuvudet. Gå in i huvudet. Och slappna av lite i taget. Var medveten om att du klarar vaken trots att din kropp sover. Känn hela din kropp. Hur den slappnar av. Fötterna. Benen. Sätet. Mage och rygg. Händer. Armar, nacke och huvud. Känn hela din kropp och hur den slappnar av. Och njuter av avslappningen. Men du är vaken trots att kroppen, den sover. Bli medveten om ditt andetag. Känn hur du andas in och hur du andas ut. Känn hur din kropp långsamt börjar vakna upp. Börjar röra lite på tårna. Fötterna, fingrarna och händerna. Och du kan ta ett djupt andetag. Känn att kroppen börjar vakna lite till. Och du börjar sträcka på dig. Du kan ta armarna över huvudet. Sträcka ut kroppen. Gör det riktigt lång. Kanske behöver du gäspa. Eller låta lite grann. Känna hur skön den här avslappningen var. Och du tar ett djupt andetag till. Känner dig full av energi. Ett inre lugn. Klarhet och en glädje. Och långsamt rullar vi över på ena sidan och kommer upp till sittande. Vi gnuggar händerna tillsammans för att få lite energi och värme. Blåsigt på min altan här idag. Känner att jag behöver den. Ska vi massera ansiktet och huvudet. Nacken och axlarna. Bröstet och magen. Ryggen. Benen och fötterna. Och så armarna. Och så långsamt. När vi ögonen in igen. Tack för att du har tittat. Namaste.